Här så har vi en person som köper en dator och så sen har vi datorns värde som beskrivs med funktionen som är betecknad där. Och I a-uppgiften ska jag tala om hur många procent minskar datorns värde varje år. Den här funktionen är en exponentialfunktion som beskriver värdet här. Och Anledningen till att jag ser att det är en exponentialfunktion är att min exponent innehåller variabeln här. Och I en exponentialfunktion så betyder den här siffran mitt startvärde. När i det här fallet T är lika med 0. När T är lika med 0 så får jag 0,60 upphöjt till 0 och det blir alltid 1. Allting upphöjt till 0 är 1. Då får jag mitt startvärde här. Det här 0,60 är min förändringsfaktor hur det här startvärdet förändras när variabeln förändras. Så Det där är min förändringsfaktor. Och utifrån den här förändringsfaktorn så kan jag räkna ut hur många procent den här datorn minskar i värde varje år. Och Har jag en förändringsfaktor som är 0,60 och jag vill ta och titta på den procentuella förändringen så drar jag bort 1. Från min förändringsfaktor. och 0,60 minus 1 det är minus 0,40. och 0,40 det blir om jag gör om det till procent det samma som minus. Minustecknet är kvar. och 0,40 är det samma som 40%. 40%. Det här minustecknet talar om att det är en minskning. Så med hur många procent minskar datorns värde varje år? Jo, det är 40 procent. Sedan ska jag teckna en ny funktion som anger datorns värde. Som en funktion av tiden T. Där tiden nu räknas i månader efter inköpet. Då måste jag först tänka hur många månader går det på ett år? Ett år är det samma som 12 stycken månader. Sådär. Så jag vill, om jag utgår ifrån den här funktionen, så vill jag att den här exponenten ska bli 1 efter 1 år. Och den ska bli 2 efter 2 år. Och den ska bli 3 efter 3 år. Oavsett om jag räknar i år eller om jag räknar i månader. Och Då måste jag skriva om den på följande sätt. Då skriver jag V av Detsamma som 10 000 multiplicerat med 0,60. Jag ändrar ingenting så här långt. Men däremot i exponenten så sätter jag tiden som nu är i månader delat med 12. Sådär, nu blev tolvan lite otydlig. Så vi skriver om den. 12. För Har jag då 12 månader så ska jag skriva 12 istället för t här. 12 delat med 12 det blir 1. Och Då stämmer det med den här som är här uppe. Så det där är min funktion.